avgörande stund är här. Om ett par timmar vet vi vilket lag som blir svenska mästare i ishockey. Ni är hjärtligt välkomna till Kinnarps Arena Jönköping och den sjunde och direkt avgörande SM-finalen mellan HV71 och Färjestad. Den här hallen tar 6200 åskådare. 2000 mindre än i Karlstad, men det blir lika högljutt och lika tätt här. Stefan Liv presenteras, har hållit nollan tre gånger på sex matcher i finalerna. Mika Niskanen. Det finska backparet Lopponen Niskanen i HV. Niskanen och Lopponen spelar mycket, spelar också powerplay. Jonny Lopponen är bäste plus minus-spelare nu när Anders Husko inte är med. Han har 6 plus. Medan Jörgen Jönsson, som är slutspelets bästa på den fronten, ligger på 14 plus poäng i plus minus. Alltså när man är inne på mål framåt respektive bakåt. Ja, det är en imponerande siffra, plus 14. Och Jörgen Jönsson har ju otroliga kvaliteter, och jag tycker att med den siffran så får vi svart på vitt just vad han står för, Jörgen. Vissa lägen här i slutspelet i finalserien har ju Jörgen haft lite problem att göra mål. Han gjorde ett matchen lite tidigare här, men det har ju bara varit ett mål nu på slutet här, så att det är mycket kvar i Jörgen, men just den här plus 14 visar ju vilken kvalitetsspelare han är. Där har ni honom, lagkaptenen i Färjestad, som har fått mycket poäng och beröm av Hannes Huvonen, som ni såg skymta förbi bild. En av Europas bästa ishockeyspelare, säger Huvonen, som är jätteglad att få spela i Jönssonligan. Alltså Peter Nordström nummer 19, 8 Hannes Huvonen, 21 Jörgen Jönsson. Backar i 24 Jonas Frögren, 32 Radek Hammer i gulklädda Färjestad. Första formationen i HV alltså 21 Niskanen, 29 Lopponen backar, 50 Jämtin, 76 Johan Davidsson och 10 Stefan Hellqvist. Davidsson åker på en tackling direkt av Huvonen och så smäller det bakom Färjestads målet. Skott Hellqvist. Tre tacklingar på 27 sekunder. Huvonen. Det där luriga, hårda handledsskottet i bröstet på Stefan Liv. Ja, Andreas Jämtin satsar ju kraftfullt i ett skede som vi såg. Han satsar bakom målet på Jönsson, Wallenheim. Och, ja, det är Jörgen Jönsson som får en rejäl tryckare. Det är den vi ser där. Och Jämtin är ju en friske som vill just slänga sin kropp runt lite grann och tackla på det där viset. Teckning i anfallszon för Färjestad. Mattias Johansson pekar mot en annan Mattias Remstam i HV. HV vinner pucken. Per Gustafsson till icing. Passningen ämnad för Remstam, som är en viktig kugge. Det kanske inte är de här finlirarna som avgör det här då. De var inne på det i studion också. Det kanske blir en Remstam eller en Jämtin eller en Jenny eller Hammarström. Ja, Stefan Hellqvist har inte gjort ett mål här i slutspelet. Kan mycket väl bli honom också. Pucken hos Janne Grönvall. Grönvall skjuter utanför. Över till Mats Trygg. Det är ett finsk-norskt backpar i Färjestad. Pelle Pressberg, som får spela från start i den här matchen. Bänkad senast, kom in i tredje perioden. Nu är det Dieter Kalt som är bänkad. Pressberg nummer 10. Spelar med Jenny och Mattias Johansson. Mats Trygg. Ny långpassning mot Björn Melin den här gången. Och HV har lite problem att komma upp i banan. HV med finske centern Kalle Salstedt. Över till Johan Halvarsson. Halvarsson in i anfallszonen. Skröder finns framför mål. Där fanns också Janne Hassinen fri för ett ögonblick. Pucken hos Halvarsson.
Sahlstedt. Skröder är lurig. Hakar och vispar runt med klubban och är nära att få tag i den där pucken. Kalle Sten, stillastående, ner i kortplanken. Publiken skjuter för de vill ha en utvisning för många spelare på isen. Det kommer en utvisning här istället. När Lindman tvingas hålla fast Hellqvist som får kontringsläge. Och Färjestad drabbas av den första utvisningen efter 2 minuter och 14 sekunder. Och det är Radek Hammer som får sitta av den. Fasthållning. Stefan Hellqvist har ju verkligen fart här och försöker slita sig igenom, men ja, Radek Hammer får sätta sig. Det var väl var utvisning. Nej, jag är inte domare. Nej, kanske lite hårt, jag vet inte. Du har ju suttit här och berömt Rönnmark, nu får du stå för det. Hammer tvingas hålla fast Hellqvist och powerplay för HV som gick in i slutspelet med ett lysande powerplay facit. Nästan 25% är nu nere i 18. Det har sjunkit för varje finalmatch och det har sett illa ut. Många matcher på slutet här. Här kommer Jämtin, nu finns det läge. Hellqvist. Utvisning offensiv zon för Johan Davidsson. En hakningsutvisning. Eller om det är interferens. Han åker för hög klubba. Ja, Janne Grönvall som... Ja, just det. Han får upp klubban under hakan på Grönvall. Ja, lite onödigt. Johan Davidsson, offensiv zon. Skulle haka fast Grönvall där, men upp med klubban under hakan och får då sina 2 minuter för high staking. Spel 4-4. I 1:20. Sen kommer Hammer in. Det blir powerplay för Färjestad. 0-0 i matchen är det. Och offside är det dessutom. Mattias Johansson som kommer in på högerkanten. Allt för ivrig att ta sig in. Linjemännen heter alltså Mikael Ljungqvist och Leo Takkola. Mattias Johansson, där har vi 2 mål, 4 assist och 26 poäng. Mattias jobbar ju många gånger i det tysta, är väl ingen direkt pengmaskin, men nyttig för sitt lag. Breda kunskaper då, framförallt defensivt. Per Holmberg tar in pucken i zon. Ballar den i sargen bort till Kalle Sten. Kalle Sten jobbar framgångsrikt efter sargen. Har med sig Ulf Söderström. Kan göra ett platsbyte med honom, men väljer att hålla pucken själv. Väger in den framför mål för styrning. Där är Holmberg. Holmberg missar pucken och går till Arthursson. Arthursson längs med runden går pucken till HV:s Daniel Ljungqvist. Färjestadspelarna åker och byter. HV-spelarna likaså. Det är bara Per Gustafsson kvar av de blåklädda jämte målvakten Liv för ett ögonblick, och så spelar då Gustafsson på Remstam som är på väg ut i avbytarbåset och därför inte tar hand om den passningen. 15 sekunder kvar på Färjestads utvisning. Framför mål är Hammarström. Mats Trygg. Liv faller efter det att Hammarström varit inne i målgården och hälsat på. Här kommer Peter Nordström, snirklar sig fram, skjuter på benet på en HV-spelare, så skjuter Hammarström och nu är Färjestad fulltalig. Det är Radek Hammer. Hammer då bort mot Grönvall. Per-Åge Skröder. 20 sekunder kvar på HV-utvisningen. Pucken på benet på Nordström, men det kan han ju inte hjälpa. Han har ena benet ute i avbytarbåset, men... Man hade ju ingen extra spelare på isen. Nej. Så man var ju bara 4 på isen, så det kan inte bli något. Nej, bra gjort här. Marcel Jenny som traskar in och får komma in ganska lätt. Ja. Men Liv plockar pucken. Jenny som är ju alert i sin skridskåkning och ser de möjligheterna att ta sig rätt in i banan här. Stanna till lite grann och se den här öppningen i korridoren som är rakt in i banan. Får ju då inte
jättemärkvärdigt skott, men i alla fall en backhand som Stefan Liv inte har något problem med. Men vaket ändå, Jenny, och ser den där öppningen och tar sig in. En pååkningen som Stefan Liv råkar ut för då, Hammarström. Vi såg lite av det i alla fall. Lite, och här kommer Johan Davidsson in i spel. 5-5. Anders Suvinen får kontringsläge. Skottet över från Jenny. Mattias har dragit två backhands. Ja. Mattias Remstan skulle göra en fint i... Titta här då! Björn Melin! Melin har läget, han hakas och driver mot buren! Är det straff? Är det mål? Vart tog pucken vägen? Gled både Melin och pucken in i mål. Rundmark måste ju kolla den här situationen, så är det frågan om att konferera med Takola här nere i alla fall, linjedomaren, för att reda ut hela situationen. Det mesta åker väl in i målet, men frågan om vad som kom först in, Melin eller pucken? Ja, det är inte lätt att vara målvakt om de där målen godkänns. Men pucken ligger i målburen och Melin är i nuläget i alla fall matchens första målskytt. Vi får se vad den där domarkonferensen leder till. Då tar vi assisten sen. Det handlar om mål. Björn Melin som fullföljer både dragning och anfallet genom att han hamnar ju nere på isen, men pucken är före och Melin kommer sedan. Vi ser han blir hakad. Pucken tar på spelare, går in i mål och därefter kommer då Melin. Ja, det var inte det snyggaste målet Björn Melin har gjort i sin karriär. Men det kan visa sig vara det viktigaste. Ja, vi ser där att skridskorna på Melin är över mållinjen före pucken. Men Björn Melin blev ju rejält hakad på vägen fram där, så att... Av Janne Grönvall. Och hakningen gjorde ju ironiskt nog att KB-spelaren fick pucken i mål. Hade han stått på benen hade det aldrig blivit mål där. Ett. 1-0 för HV71 efter 5-23. Kalle Sten tacklas mot planket. Här kommer Hammarström ut med pucken, skjuter. Skjuter två gånger. Bra skridskoparad av Liv. Hammarström. Backposition. Holberg. Vågar inte skjuta. Vänder om. Tar en tur i zonen. Kommer på backhand. Skjuter där. Får tillbaka pucken. En avvaktande utvisning på HV. Och Färjestad har kvar pucken i ägo. Än så länge. Där kommer signalen från Rönnmark efter 6-13. Och vi ska ha en intervju med matchens första målskytt, eller vad vi ska kalla honom. Ja, Björn Melin är på väg att vandra bort mot vår kamera här. Ska vi se. Björn, hur upplevde du ditt mål? Och så, jag rämmer, ger mig en fin pass, jag åker igenom och de hakar ju ner mig och trycker in den i princip. Såg du att pucken var inne innan du själv då åkte in? Absolut inte. Nytt powerplay för Färjestad. Per-Åge Skröder åkte ut för en slashing. Ja, den här passet som Melin fick var utav Remstam som revancherade sig för att anfallet, om ni kommer ihåg innan, så släppte Remstam upp en puck som genererar den här 2-1 situationen för Färjestad. Man tar chansen, Färjestad, sen vänder spelet och Mattias Remstam slår den här öppnande passen till Björn Melin. Ja, det kunde kosta HV ett mål, men istället får man då det här 1-0 målet i anfallet efter. Hannes Huvunen, Jörgen Jönsson. Huvunen spelar på back till Hammer. Ner i runden till Jörgen Jönsson. Huvunen med sin långa klubba. Söker han någon att passa till eller skjuter han? Det brukar han göra. Han lägger in den mot mål, missar målet. Och när man missar ur den vinkeln så går pucken ur anfallszon. För han skulle ha valt en annan vinkel, den gode finländaren. Remstam. Jörgen Jönsson gör det här mycket skickligt. Artursson skjuter högt över. Högt över.
En minut kvar på utvisningen. Davidsson gör det där bra på defensiva blå. Spelar över till Remstam. Remstam på backhand. Hålls fast av Artursson. Det är lite bråk också mellan Holmberg och Per Gustafsson, men det reder ut sig. Det är mera bråk nere i hörnet. Det är avblås för spel med hög klubba. Remstam är urstark och vi ser ju här vilka problem Färjestad har just med Remstam. Han är väldigt stark. Det var inte så vackert som han gör där. En riktig vänsterkrok som han slår till. Här har vi då chansen för Marcel Jenny, va? Ja, så får vi då en felvändning så småningom då där Remstam kommer upp på vänsterkanten och slår det här fina passet till Björn Melin. Och han vinner ju pucken, ser vi där, av Marcel Jenny som är dubbelt olycklig då. Först missar han friläget, sen tappar han pucken och bäddar för en kontring. Mindre än halvminuten kvar på utvisningen på Per-Åge Skröder. Ulf Söderström. Hammarström. Lite is att spela på där. Han kom för långt upp mot blålinjen. Det blev för kort spelavstånd mellan Holmberg och Hammarström. HV klarar den utvisningen lätt. Skröder in i spel igen. Fredrik Olausson. Gentin fullföljer på Ulf Söderström. HV har puck. Gentin fasthakad i veka livet av Holmberg. Rödmark släpper den. Här är Färjestad på jakt efter pucken. Får de tag i den då? Nej. Det är Johan Davidsson för HV71. Ingen icing. Jo, de ändrar sig. Det såg ut som om båda linjemännen slog av icingen, men så blev det icing i alla fall, och jag tror att det var rätt. Här ser ni tacklingen från Jämtin på Söderström. Helt schysst och resolut. Och man ska ju göra det man är bra på, och det är en sak som Jämtin är duktig på, just fullfölja tacklingar och ta för sig. Slutspelets mest utvisade spelare, 66 minuter. Får han en två minuter i den här matchen så slår han Magnus Wernbloms rekord, eller vad man nu ska kalla det, från slutspelet för fyra år sedan. Just nu tangerar han Wernbloms notering, 66 utvisningsminuter. Pucken är släppt och Färjestad tappar pucken i zonen. Kommer med Melin igen. Melin full fart med sig. Eklund spelar till Eklund. Eklund skjuter utanför i fritt läge. Och där kom kontringsmöjligheten på nytt. Här är huvuden. Huvuden lägger ner den mot Liv som plockar pucken. Släpper ingen retur. Huvuden in och dummar sig efter att han har avslutat det där anfallet. Ja, den här chansen som HV då fick, det var ett missförstånd på blålinjen mellan Frögren på höger sida här och Radekamer som öppnar upp den här 2-mot-1 situationen. Björn Melin kommer in på högerkanten. Lägger ett bra pass som Wallenheim får ju sträcka sig rejält för att nypa det här skottet från, var det Hellqvist? Ekelund. Ekelund, ja. Du ser att pucken hoppar upp på bladet precis. Nej, puckmottagningen för Ekelund. Annars hade det nog varit 2-0 där, för Wallenheim var lågt ner efter isen och Ekelund satte upp pucken högt. Peter Hammarström. Peter Hammarström, Ulf Söderström, Söderström till Kalle Sten. Sten gör det där lysande bra, men Liv också, och klarar av den situationen med. Han fortsätter att spika igen, Stefan Liv. Det känns som om Färjestad är det aktivare, det kreativare laget, har mer puck, medan HV nu blixtrande snabbt ställer om och kontrar. Skott från mittzonen, Pelle Pressberg, det är ett bra skott som Liv får fläka sig ordentligt på. Pucken ut i mittzonen. HV vinner nu med
sitt fjärde ytterforwardspar. Det är pass i mäten, en finländare och Martin Törnberg, nummer 16 med pucken där. De har hjälpt då av centern Johan Davidsson. Niskanen. Mika Niskanen ner mot målet. Stötsar in framför kassen. Där är Davidsson. Davidsson bakom målet nu. Lägger in den mot målgården. Skickliga dragningar av Mätenen. Och så tappar Wallenheim och pucken. Tar den i nästa läge, blir då på och av Davidsson och får en smäll mot huvudet, blir liggande. Dramatiskt. Klockan står på 10.50. Sinu är Wallenheim och knockad. Ja, inte riktigt, men nästan. Ja, det fick HV ett väldigt fint tryck. Johan Davidsson satte upp ett par chanser från bakom mål på Wallenheim. Lite oorganiserat då i Färjestad-försvaret. Ser då Wallenheim och försöker få frisikt här. Får svårt att ta åt sig den här pucken och nu ser vi att det är egentligen medspelaren i det här läget som... Som lägger sig över målvakten. Är det Jenny? Ja, det är det. Det ser ut som om Marcel Jenny slänger sig för att blockera pucken med sin kropp. Och därmed trycker han ner finländarens huvud i isen. Vi har väl ögonvittnesskildringar på närmare håll. Vi går till Charles Berglund. Ja, ni var rätt ute där. Det var ju faktiskt Färjestadspelaren som körde över, eller fick knät i huvudet på Wallenheim. I övrigt tycker jag att det är en intressant matchbild nu. Där HVs första gubbe, alltså när Färjestad har kontroll i egen zon. HVs första gubbe är väldigt aktiv. Snabba ben, jobbar hårt på puckföraren. Och därmed underlättar för de fyra spelarna som backar hem och tar hem lite. Fått spelvändningar. Vi har sett 2-1 lägen här med Melin spelade över till Peter Ekelund. Och det är precis de där lägena som HV vill ha. Även då när Melin gjorde sitt mål. Sen är att man är het. Den här gränsen är också svår att ligga på. Remstam, oerhört het. Men var nära utvisning här nere. Vi såg han skicka på en vänster eller om det var en höger i huvudet. Momentet innan snodde han klubban av Trygg. Så att det är svårt där. Inga utvisningar men ändå var nära och het och snabba ben. Ja, han står bra till där, Challe. Det är inte mycket som undgår hans iakttagelser. Wallenheim och klar för spel igen. Har hämtat sig från krocken med Marcel Jenny. Efter ett mycket bra byte av Johan Davidsson, Martin Törnberg och Pasi Mätenen. Som saknades i HV i början av finalspelet efter en fotskada han ådrog sig mot Frölunda. Men nu i så pass bra skick att han hoppar in då och då. Gjorde comeback i förra finalmatchen. Stefan Hellqvist. Jämtin jagar efter. Frögren och Hellqvist håller koll på varann i mittzonen. Det är betydligt mycket bättre inledning på den här matchen än förra vi såg i Karlstad. Det är bättre passningsspel, det är bättre skridskoåkning och vi ser en helt annan aggressivitet över hela banan. Tycker både HV och Färjestad har knutit till den så viktiga mittzonen. Är uppe direkt på puckförare och backar även då som kryper upp och liksom stöter in innanför offensiva blå för att behålla tryck. HV inne med Salstedt och kompani, Hassenens Gröder, Halvarsson och Larsson i backar. Färjestad med Ulf Söderströms formation. Holberg och Attorsson på backplats. Pucken över till Mattias Remstam. Remstam då in mot Färjestadkassen, där är Attorsson och Rensen. Farligt spelat av Olausson. Men det går vägen. Mats Trygg. Janne Grönvall. Davidsson faller. Och Mats Trygg kommer att åka ut för en tripping efter 12.30. Nytt powerplay för HV71. Den här gången. Jag är inte särskilt nöjd. Se Johan Davidsson. Får en klubba nere vid fötterna som gör att han tappar den här balansen. Men det är ju
viktiga här är just det här att Davidsson trampar på, använder det han är bra på, just den här skridskåkningfarten. Ställer till det då för Färjestad försvararen. Mattias Johansson mot Kalle Sahlstedt. Viktig tekning. Sahlstedt vinner den. Fredrik Olausson har Per Gustafsson med sig på vänsterbacken. Skjuter där. Tocke ligger fri framför mål. Skröder är där och petar. Men Wallenheim har räddat två gånger om. Mycket folk framför mål där. Framför Färjestad-buren. Där NHL-backarna Gustafsson och Olausson samspelar. Här kommer Per Gustafsson in framför mål. Där är Sahlstedt. Pucken slås undan av Wallenheim men kommer i retur ganska omgående. Det var en järvdykning där. Stötbrytning av den finske målvakten. Ja, jag tycker det var vaket av Wallenheim att läsa situationen och helt riktigt av honom att ge sig ut på den turen. Fick ett bra resultat också av agerandet. Hemmapubliken sjunger. Det är 1-0 för HV71, målskytt Björn Melin. Och nu powerplay ytterligare en minut för det blåklädda hemmalaget. Slarvigt spelat i anfallszonen och Jonas Frögren kan lägga ner pucken i HV-zonen. Så att hemmalaget får börja om. Här är Lopponen. Johnny Lopponen över blå, över röda. Lägger ner i runden, men där är Jörgen Jönsson. Han släpper pucken förbi sig. Den går till Niskanen. Johan Davidsson är inte uppmärksam. Blir av med pucken men står ett bra pass till Lopponen. Jonny Lopponen då lägger ner på mål på Wallenheimo. Det är trafik framför kassen, det är Jämtin och där är också Hellqvist. Men pucken är i plockhandsken hos Wallenheimo. Ganska intressant att titta på Peter Nordström och Jörgen Jönsson. Peter Nordström i 4-5 lägen. Är väldigt rörlig och egentligen överallt och ingenstans i vissa lägen. Men vad som är gott att se det är ju hur Jörgen Jönsson justerat i situationen och liksom plockar upp den yta som är ren då från HVs sida. Så just hur Jörgen är otroligt duktig att läsa spelet och justera då utifrån Peter Nordströms utsvävningar i vissa lägen. Jörgen Jönsson given i det svenska VM-laget. Lopponen. Davidsson. Här läge för Lopponen. Davidsson igen skjuter. Retur Niskanen i mål. Niskanen i mål. Via Per Holmbergs benskjut tror jag. Ja, det är precis. Det tog någonting precis framför Wallenheim och där och studsar in i målet. En nöjd bänk med Anders Husko och Per Norts. 2-0 till HV71. Davidsson som sätter upp det här spelet. Pass. Pucken tillbaka till Davidsson som då tar skott. Sen går då retur ut. Och Niskanen skjuter då. Via Färjestad spelare in i mål. Helt chanslös för Wallenheim i målet. Bra tryck där av HV hela vägen. Och vi ser att det tar till och med två Färjestad spelare innan den går in bakom Wallenheim. Så att det är klart det är maxflyt för HV med sånt mål. Så vi då på högerbenet där på Holberg. Och så har det kommit in grejer från läktaren igen. Det är ju inte särskilt begåvat att kasta in saker på isen. Wallenheim tar chansen att åka till båset, svalka sig lite grann och pusta ut. Man kan väl om man är Färjestad-anhängare säga att jaha, är det en sån kväll? Där alltså pucken går först på Mattias Johansson, sen på Holmberg och sen i mål. Ja, det är ju så många variabler som ska behöva inträffa för det här ska bli. Men... ja, Niskanen skulle kunna stå där och ha Mattias Johansson och Holmberg och försöka göra om saken 100 gånger. Han skulle förmodligen inte lyckas. Men nu gjorde han det och HV leder med 2-0. Vad tycker du om er inledning? Ja, det har varit lite fram och tillbaka tycker jag. Jag tycker även Färjestad har haft några giftiga chanser, men det är vi som har lilla flytet här ser ut som, än så länge i alla fall.
tycker att det var lite turligt, ärligt talat, för Färjestad var mycket pigga i början innan ni fick 1-0. Ja, lite grann, men det är ju som den här små tillfälligheten, det är som avgjort hela vägen här tycker jag i finalserien. Och första så blir Björn Melin fälld och åker in i målvakten och pucken trillar in, och nu är det ett slagskott som tar på ett benskydd och går in, så att än så länge stöds av våran väg. HVs ljumskskadade Anders Husko i intervju med Max Grindahl. Här kommer läge för Färjestad. Det är skott som tar på klubbor. Det är Artursson som skjuter, men det är en utespelarklubba i vägen. Istället vänder spelet, kommer Remstam. Remstam faller och får Frögren över sig. Aj då. Ja, det klarar Remstam galant. Och så pucken ner då till Olausson som halvträffar pucken bara. Jörgen Jönsson in i anfallszon och försöker spela huvuden. Försöket stoppas. In i anfallszon går Per-Åge Skröder. Skröder kämpar våldsamt för att ta sig förbi Färjestadsförsvararna, men lyckas inte med det. Här är Nordström. Nordström till Mattias Johansson, till Huvuden. Huvuden kan han skära in framför mål, det gör han. Där är Nordström och Huvuden raggar åt sig pucken igen, vill skjuta. Nu kommer Mattias Johansson med backhand. Mattias Johansson med backhand, skottet blockeras. Hammer, styrning. Här då! Mattias Johansson missar pucken. Bra tryck ifrån Färjestad i det anfallet. Slarvigt av Mattias Johansson, spelar rakt på Johan Davidsson i HV. Här är Marcel Jenny. Jenny får checkas intensivt. Det är alltså 7:e finalmatchen. Det är 19:e matchen för HV-spelarna i slutspelet. Den 17:e för Färjestadspelarna. Men det känns, Stefan, som om benen är piggare ikväll än vad de har varit på de 3-4 senaste matcherna. Ja, definitivt. I alla lägen på i banan så ser vi mycket piggare ben. Större aggressivitet. Jag tyckte det var så snällt i Karlstad förra matchen, första perioden. Det ser vi ingenting av idag, utan nu ser vi Björn Melin väldigt trött. Jobbar hårt. Gäller att återhämta sig och komma igen. Aggressiviteten finns. Viljan, båda lagen. Ja, Melin har varit grymt bra i första perioden. Nackdelen med Björn Melin i vissa matcher är att han orkar bara egentligen en period. Sen ser vi inte så mycket av honom. Se om det är bättre idag. Det är kanske är tur för Färjestad det. Ja. De har sett lite väl mycket av honom här under de första 16 minuterna och 20 sekunderna. Kalle Sten får veta att han lever. Ja, egentligen en av dem som fullföljer och tar ett resonemang med Rönnmark också om vad Kalle Sten hade där att göra. Tycker inte Kalle Sten gjorde särskilt mycket. Han gör det han ska göra. Tycker inte jämt in däremot. Målskytten Niskanen. Och så fighting face då på Färjestads Kalle Sten. Nu måste Färjestad nästa mål. Ja, vad Färjestad får passa sig för nu när man trycker på, det är ju inte släppa till de här kontringarna som vi ser att HV hugger direkt på. Utan räkna gubbar och ha koll på läget. Det är fortfarande väldigt, väldigt mycket kvar av matchen. Så man får inte göra något överilat i ett sånt här läge. Mats Trygg. Alltså gäller det att få hål på Stefan Liv också. Det är inte det lättaste. När grabben är på det humöret som han är nu. Mats Trygg ger igen på Hassinen. Det ska han akta sig för. Kommer en hakning. Grönvall åker ut och Skröder skjuter utanför. Ja, Janne Grönvall tog rusa på Skröder där och ställer sig själv i en väldigt svår situation. Jag är då tvungen att ta den hakningen som han kommer. Avvaktande utvisning alltså. Finländaren Grönvall i Färjestad kommer att bli utvisad. Med drygt 2 minuter kvar av perioden. Och ett kanonläge då i slutfasen av de första 20 minuterna att sätta dit trean för HV. Går rakt mot Skröder där och ett svårt läge för en back. En forward som kommer med lite fart. Vi var egentligen vicka på huvudet så han förbi. Och det inser då Janne Grönvall och tar då klubban till hjälp för att stoppa Per-Åge Skröder. Marcel Jenny, Mattias Johansson i
inne som forwards för att spela boxplay. Färjestad måste ju spara lite grann på Peter Nordström som normalt spelar de flesta numerära underlägen. Han har problem med ryggen. Han spelade bara korta byten i tredje perioden senast. Bra tramp på Melin. Per Gustafsson söker en svår väg och då är Jönsson där och snappar upp pucken. Skjuter han. Ett lurigt skott. Mycket lurigt mellan benen faktiskt på Fredrik Olausson. Så att Liv ser pucken sen och räddar med nöd och näppe. Här kommer då Nordström. Jörgen Jönsson. Så hur länge Nordström orkar det här bytet då? Minuten kvar på utvisningen. 1:20 kvar på perioden. Johan Davidsson. Mika Niskanen. Davidsson. Tappar ut pucken i mittzonen och så hakar han Nordström och Davidsson åker ut. Ja, det kan se hårt ut men han stoppar ju faktiskt kontringschansen för Färjestad. Ja, men frågan är ju, tar han klubban eller vad är det han hakar? Klubban får man ju ge sig på. Ja, vad säger du? Ja, det är ju, han är ju uppe både i mage och händer där, så det får inte vara klubban där. Men nej, skottet då som Jörgen Jönsson tar förbi Fredrik Olausson, ett mycket bra skott som Stefan Liv då får sträcka ut sitt vänstra benskydd för att kunna ta långt ner, men det är bra av Jörgen Jönsson att få iväg ett skott där, och vi såg Fredrik Olausson valde ju där att skedet innan att backa hem istället för att utmana den här ett mot en situationen på Jörgen Jönsson. Tog hem i första läget där, vill inte chansen. Hopp! Missförstånd i egen zon mellan Holmberg och Artursson. Artursson, styrning i stolpen! Ulf Söderström! Ulf Söderström styr pucken i stolpen. Spel 4-4 alltså. Här kommer Peter Ekelund. Ekelund försöker ta sig in framför kassen, trycks ner av Holmberg. Holmberg mot Söderström, Kalle Sten, Söderström, Färjestad fulltaligt. Pucken in framför mål, går till HVs Per Gustafsson och så skröder ner i Färjestads kortplank då med 18 sekunder kvar. En liten omvänd plockning. Ja, här har vi Söderström som styr ju bara och vi touchar lite grann på Stefan Livs stöd och sen in i stoppen. Men ett jättefint pass som Söderström då bara vinklar vidare. Även då vaket av Stefan Liv och få upp stöten där och det lilla som behövdes då för att kunna styra den i stolpe ut. Ja, det var väl det Honken Holmqvist sa en gång i tiden. Stolparna är mina bästa vänner. Aldrig, eller sällan har väl det uttrycket varit så lämpligt att ta till som just nu. Marginalerna är emot Färjestad i första perioden och med HV71. Därför är det 2-0 i en annan spelmässigt ganska jämn period. Som är slut i detta nu. Vi konstaterar då 2-0 för HV. Målskyttar Björn Melin, Mika Niskanen. Vi är strax tillbaka med mer hockeysnack härifrån Jönköping. Då är vi tillbaka i Kinnarps arena där Bengt-Åke Gustafssons Färjestad ligger under med 2-0 efter en period. Hur ska ni ändra på det här? Nej, vi ska inte ändra på så mycket. Vi ska fortsätta spela på det sättet vi gör. Det bara vi måste försöka komma in och göra lite mål också. Men ska ni inte ha in mer folk framför mål? Ja, men det gjorde vi mycket bättre på slutet. Det är så. Det, vi skapar en hel del chanser, men tyvärr så är stolparna och livet mot oss. Tack för den andra perioden då. Ja, det är väl det. Och de där herrarna och damerna lever på hoppet. De ser ju inte jätteglada ut. Och det kan man förstå efter den första perioden. Bengt-Åke Gustafsson lät betydligt muntrare. Finns det fog för Bengt-Åkes optimism, Stefan Persson? Ja, det tycker jag definitivt. Man hade många fina chanser under första perioden och bra tryck på Stefan Liv i vissa tillfällen. Man tog sig in och fick ställa till en hel del oreda i HV-försvaret emellanåt. Så att, det tycker jag definitivt inte att det ska vara några negativa tankar på Färjestad. Bänken inte. 14-9 i skott.
för gästerna, men 2-0 i mål för hemmalaget. Björn Melin gled in med pucken sedan han blivit hakad. Och Mika Niskanen vallade in pucken på två Färjestadspelare innan den hittade in i nätet bakom Sinue Wallenheim. Och nu är det dags för den andra perioden. I detta läge alltså HV71, svenska mästare i ishockey 2004. Vi ska inte glömma heller att det som föregick HVs ledningsmål, det var ju en chans som Marcel Jenny då, man hade den här 2-1-läget då. Sen vänder spelet och går upp och HV då gör 1-0 istället. Så att jag tycker definitivt att Färjestad är med i matchen. På alla sätt. Vad händer om HV gör 3-0 då? Då ser det betydligt riktigt ut. Det är klart. Ja. Men då får vi ta fram den gamla klyschan att det är svårt att leda med 3-0 i hockey. Så att får man leva på det en stund. Pucken till Radek Hammer. Hammer skjuter där, studsar på HV:s skridskor och livräddar med nöd och näppe. Det är alltså powerplay. Johan Davidsson åkte ut efter 18:51. Powerplay för Färjestad i ytterligare 10 sekunder. Men här kommer HV 71. Här åker Skröder. Döda lite tid. Nu är Davidsson klar för spel igen. Och spel 5-5 alltså. Pucken skarvas i mittzonen. Kommer skott från Kalle Sten i stolpen. Eller utsidan av målburen. Som en klang som hördes ända hit upp. Ja, Kalle Sten testar då Stefan Liv i HV-kassen. Det var ju utsidan på gaven som den där small till. Ja, det är nog lika mycket stolpen där. Ja, det är en stolpträff. Då har Färjestad 2 stolpträffar. Ulf Söderström, Kalle Sten. Där ser vi då backskott från Radek Hammer som turligt nog Stefan Liv tar, får vi säga. Pucken trillar precis andra sidan stolpen. Liv. Pucken förlängs ner i Färjestadszonen. Det kommer att bli en icing. Efter en och en halv minut. En tung start. Kraftfull start av Färjestad. Naturligtvis också lite grann beroende på att man fick börja i spel 5-4. Men trycket håller i sig. Ja, jag tror säkert att grabbarna på bänken i Färjestad, jag menar, fortsätt jobba grabbar. Vi skapar chanser, så att jag tror inte det är några negativa tankar där inte. Hammarström mot Davidsson. Davidsson vinner tekningen. Men HV får inte pucken ur zon. Den är kvar där. Den är hos Hammarström som spelar kort till Attersson. Ulf Söderström i runda för Kalle Sten. HV slår rundan. Stoppas av Holmberg. Attersson tacklar Jämtin bakifrån. Jämtin blir ju inte jätteglad åt det. Och så blir han hakad också av Attersson när han tar sig upp igen. Rönnmark står bra placerad och väljer att fria. Här kommer Johan Davidsson, han snirklar sig runt. Vallar pucken in framför mål! Och det är farligt var det pucken är under Wallenheim. Strålande arbetat bakom målet på Gretzky-vis av Johan Davidsson. Och Jämtin är fortsatt arg på Arthursson. Ja. Jämtin måste vara beredd att ta lite grann också, för han delar ut en hel del. Bra tryck från HV Davidsson som lägger upp spelet. Sen är det Jämtin som flyger in här och försöker med sin backen att lura Wallenheim. Men rätt i bröstet på Wallenheim, inga större problem. Vill han prata med Greger Andersson? Han lider upp ansiktet på Greger och säger några välvalda ord. Gustafsson här. Bakom Wallenheims kasse. Vad gör han där ute, finländaren? Och det kommer skott istället utanför. Det var så mycket folk runt målet så då får han ju inte lämna buren. Men det gjorde han Sinue. Han har sin egen spelstil. Här går pucken längs med långsargen upp till blålinjen. Där stoppar Ljungqvist. Remstam faller. Fälld av Marcel Jenny. Kommer skott. Mattias Johansson. Liv tappar pucken. Jenny är där och petar och får veta det också. Ja, Remstam som kör över Jenny där när han kommer runt mål då. Ja, Remstam.
Wennstam kan vara elak emellanåt, så att nu är det ju en retur som Stefan Liv släpper, och det är klart att Marcel Jenny måste ju gå på den där returen. Sen om det blir då en krokning, Stefan tappar den här pucken, Marcel Jenny kommer in, och det är, jag tycker att Marcel Jenny måste ju gå på den returen. Sen att Stefan Liv inte tycker det är en helt annan sak, och lagspelare också då, men Mattias Johansson som skjuter i bröstet på Stefan som inte riktigt får kontroll på pucken. Det blir en dubbelutvisning av det där, Jenny och Remstam. Kommer Jenny runt målet och ser Mattias Remstam kommer att komma här och kör på Marcel Jenny. Jenny får för slashing och Remstam för roughing. Och vad Bengt-Åke Gustafsson tyckte om det, det kan ni ju själva se på de där bilderna. Ja, det leendet har vi sett ett antal gånger när Rönnmark har delat ut utvisningen. Spel 4-4. 2-0 är det för HV71. Nej, det går för långsamt när Holberg ska glida sidlänges in längs blålinjen in i anfallszonen. Stoppas effektivt. Nu Wallenheim var ute igen. Skröder tacklar Jörgen Jönsson så att det sjunger i sargen. Huvuden. Här står Stefan Liv och släpper ingen retur. Jag har inte sett så många skott från Hannes Huvuden idag. Inte kommit till på samma sätt som han gjorde i Karlstad senast. Men kommer ett handligt skott i alla fall från Stefan Livs vänstra sida. Det är Skröder som fullföljer på Jörgen Jönsson. Wallenheim hade tidigare och spelar undan på. HV då i egen zon. Mika Niskanen. Vad är pucken? Den försvann. Får hämta en ny puck i sekretariatet. Någonstans. I den där kampen försvann pucken över sargen. 1:12 kvar på dubbelutvisningen, Jenny och Remstam. Hammarström pekar framåt, men HV vinner pucken. Johan Davidsson kommer inte förbi Greger Attersson som struntar i pucken och bara tittar på HV-spelaren. Åker med honom skickligt baklänges. Kalle Sten. Full fart på honom. Över offensiva blå. Längs förlängda mållinjen skjuter han ett skott som målvakten räddar. Och så har vi en trippingutvisning på Stefan Hellqvist. Det kommer att... ja, det blir en styrning också. Från Kalle Sten. Hellqvist åker ut för tripping efter 4:09. Och då blir det 39 sekunder spel i 4-3. Kalle Sten är bra framme på... framför Stefan Liv och styrningen som kommer senare i läge, men börja med utvisningen som vi ser här då fäller Peter Hammar. Kalle Stens styrning, Stefan Liv täcker upp bra mitt i mål. Kalle Berglund, varsågod. Ja, det är Peter Hammarsson som blir fälld där, och jag har sett en del sekvenser den senaste tiden. Humlarna har åkt och letat efter den utvisningen som han nu fick till på en HV-spelare. Fått några knuffar, ramlat, tittat upp mot domare uppe i Rönnmark. Nu fick han betalt i slut. Trägen vinner, eller vad man brukar säga. Spel 4-3. Jörgen Jönsson mot Johan Davidsson. Huvuden tar pucken. Spelar till Radekammer. Nordström. Hammer. Jönsson har pucken. Ja, han hade den ett ögonblick och så får han hjälmen avslagen, den ilsket rödhårige Jörgen, och får då åka och byta. Man får inte spela utan hjälm. Där blev de av med sin center och sin lagkapten. För tillfället i alla fall. Hammer. Skott utanför. Hannes Huvuden. Gott om folk framför mål. Huvuden vill skjuta. Han kan spela Hammer. Han lägger in för styrning och Olausson lägger ut pucken i mittzonen.
Och då är det spel 5-4. Och så åker de och byter. Och det blir friläge för Johan Davidsson. Och 3-0. Vad är det som händer? Marcel Jenny. Johan Davidsson 3-0. Marcel Jenny får en total kortslutning och släpper pucken då som Johan Davidsson plockar upp. Oj, oj, vilket misstag. Trodde klart att han hade en kompis bakom, men så var inte fallet. Johan Davidssons 17:e poäng i slutspelet. Han blir slutspelets poängkung. Och där har ni Marcel Jenny, slutspelets syndabock i detta läge. Han var upphov även till 1-0-målet. Marcel Jenny som åker för att byta och struntar i pucken. Ja, var lite orolig tror jag där att man skulle vara för många spelare på isen. Och på så vis så släpper Johan Davidsson helt fri. Vi ser här Marcel Jenny försöker skynda sig över planket för att komma av isen. Var rädd för en för många spelare på isen och då händer det här istället. Bästa tänkbara start för HV i andra perioden. Vad tänkte du när du kom fri med Wallenheimo? Nej, jag vet inte. Det bara blev som det blev. Man har för mycket tid på mig så att han täcker väldigt mycket målet. Så jag hittade ingen lucka att skjuta så det fick bli till att försöka trockla in den. Hur känns det där ute då? Känns det tryggt? Nej, det är långt därifrån. Det är väldigt roligt men vi har haft en tung period här med utvisningar mot oss. Men vi ska få tillbaka initiativet. Ja, målet gör ju alltså Johan i spel 4-5. Och det är fortsatt numerärt överläge för Färjestad i ytterligare 35 sekunder. Här kommer Peter Hammarström. Hammarström tvärvänder ner i sarghörnet. Har Artursson på backposition. Ulf Söderström till Artursson. Mats Trygg. Kalle Sten. Ulf Söderström. Här pucken går förbi honom. Hammarström har den istället. Upp till Artursson. Var det kvar på utvisning i mindre än 10 sekunder. Pucken studsar i mål. Pucken studsar i mål. Ah, det är frågan om den är inne. Ja, Rönnmark kommer att ringa. Kolla läget. Jag är inte helt säker på det. Nej, jag tycker på var det Söderström som står där. Vi ser nummer 11. Han stod precis i stolpen och han gjorde ingen större glädjeyttring där, Ulf. Så att skulle inte förvåna mig om inte det där var mål. Just på Ulf Söderströms reaktion här. Men Rönnmark gjorde tecken för mål först. Där. Men det är i sådana fall Liv själv som petar in den. Ja. Man kan ju säga i alla fall att det är ett mål som Färjestad behöver i det här läget. Speciellt så att man inte ska gå och tänka allt för mycket på det här misstaget som gjordes då vid Johan Davidssons mål. Har man ett 5-4 läge så får man inte schabbla bort ett sådant läge med släppa till på det viset. Det man gör med den här videodomaren är att man konstaterar om pucken i mål eller inte. Det är det enda man gör. Och i detta läge är det också viktigt. Ja, för det är ju ingenting innan som kan liksom ta bort målet, utan det var ju bara ifall pucken var över eller inne. Det var ingen interference på Liv eller någonting sånt innan, utan det var ju mer Stefan Liv som tappade den och i så fall schabbla in den själv. Spända miner. Och det verkar dröja, hörru. Ja, det är, nu har de väl några olika vinklar att titta på. Och vi har ju numera kameror inne i målet också. Kanske får vi se det så småningom. Max Grindahl, stämningsbild ner från båset. Tommy, hur uppfattade du det där? Nej, det är omöjligt att se härifrån. Vad säger dina lagspelare? Jag har inte frågat dem, så jag hoppas givetvis att han är inne. Är du spänt där? Ja, det är det givetvis. Hur tycker du Rönnmark ser ut då? Ja, det verkar svårbedömt ser ut som. Han ser ut som du. Ja, delar av pucken är inne, men jag är tveksam om hela pucken var inne. Ja, det är tydligen videodomaren också. Det är klart att Stefan Liv lägger ju... Jag tror att Liv klarar det där i allra sista sekunden. Ja. Den är på väg att glida över linjen när han lägger stöten på. Inget mål.
Det är inga större protester heller från Färjestadspelaren som glider in på isen, så att han har ett riktigt domslut. Men en lång blick från Gustafsson på Rönnmark. Men titta här, döm själva. Och den klubban som kommer in i bild där från höger, det är Ulf Söderströms klubba. Ja. Hade han ätit lite mera gröt i morse kanske han hade lyckats trycka in både hand och puck. Ja, och var det kanske lite högre upp i banan, för att nu stod han lite bakom mållinjen. Fick väl inte, kan ju inte liksom slå runt stolpen, utan klubban tog väl stolpen sen och inte riktigt jävla. Men det är ju helt galet. Hur kan man ha marginalerna emot sig på detta sätt? Gång efter gång, två stolpskott, pucken på mållinjen. Men Liv håller alltjämt nollan. Det är 3-0 för HV som kan bli 4-0 här när Hellqvist har pucken. In framför målet i sundarna Wallinheim. Ut till Mattias Johansson med det yviga slutspelsskägget kommer han här. Nummer 17 släpper den till Dieter Kalt som är inne. Dieter Kalt med den backen. Liv blockerar. Klockan stannar 6.37. Och Dieter Kalt inblandad direkt i lite gruff också. Mika Niskanen och Dieter Kalt. Man hade den här en mot en situationen hela vägen in där. Då Dieter tar det här backenskottet. Sen fullföljer då Niskanen. Dieter Kalt blir lite ramse på Niskanen och ger igen lite grann. Men det var starkt ändå Mika där att bara egentligen avvakta och dra sig undan. För att i sånt här läge när man har 3-0 får man inte ta på sig någon massa onödiga utvisningar, utan det gäller att ta en smäll och bita ihop. Det är 3-0 för HV alltså i detta läge, svenska mästare i ishockey 2004, men det är mycket kvar att spela. Bara spelat 7 minuter snart av den andra perioden, inte ens halva matchen har gått. När Remstam tar in pucken i anfallszon för HV. Spelar bra till Per Gustafsson, Gustafsson skjuter, Wallenheim och räddar. Returen nu till Färjestads Kalle Sten. Artursson. Det känns hyperfarligt varje gång HV kommer upp i anfallszon. Remstam. Mycket skickligt gjort och så börjar han trampa. Då hakas han av Hammarström, får in puck framför mål. Skott i mål! Kalle Sahlstedt! Kalle Sahlstedt 4-0! Färjestad spelar ju lite naivt. Det är inte mycket tanke bakom nu, utan man är nog för mycket offensiv i tanken just nu för Färjestad. Spelet vänder här till skede. Johan Davidsson stöter upp en puck som Remstam är det som gör förarbetet. Ja, Remstam, ja. Passar in en backen som Sahlstedt då hänger relativt lätt, får vi säga, förbi Wallenheimo. På plock hans sidan, Wallenheimo helt chanslöst. Remstam, fint avvägd backhandpass som Kalle Sahlstedt tar vara på. Per Holberg kommer alldeles för sent för att kunna störa Kalle Sahlstedt. Och det har varit en oerhört glädje för HV nu, 4-0. Känner nog att SM-tecknet börjar falla på plats här och falla in för HV. HV-glädje. Kalle Sahlstedts fjärde slutspelsmål. Och Färjestad tog timeout efter 0-4. Ja, det kändes i luften. Det var farligt i anfallet före. Där Remstam framförallt var framme och irriterade Wallenheim. Och så gick pucken ner på HVs planhalva. Och när Mattias Remstam fick tag i pucken igen så åkte sig Sahlstedt i läge och kunde pricka in 4-0 alltså bakom finländaren Wallenheim. Här kommer Nordström. Nordström droppassar till Huvinen. Huvinen då har skottläge, skjuter där. Pucken fastnar hos Liv. Han släpper inte ens returen. Ja, Huvinen som du säger mitt i bröstet här på Stefan Liv, ingen retur överhuvudtaget. Och inga problem heller just att se det där skottet från Hannes Hyvinen. Jag tror att Stefan Liv kan spela ganska avslappnat nu. 4 mål som han har gått på, så att just nu ingen större press på Stefan Liv.
Marcel Jenny drabbar samman med jämn tid. Pucken läggs ner i Färjestadszonen. Janne Grönvall vallar i sargen till schweizaren Jenny. Jenny tappar den till Hellqvist. Hellqvist ner mot Davidsson. Davidsson åker på den. Två mot två läge. Marcel Jenny har med sig Dieter Kalt. Kalt sticker på mål men gör det för snabbt så att det blir offside. Ni ska få träffa senaste målskytten i matchen tror jag. Ja, det ska ni få göra. Kalle, är du förvånad över hur Färjestad blottar sig bakåt? Nej, jag tycker att vi har vänt spelet mycket bra nu här i andra perioden. Vi har fått de chanserna på egen kraft tycker jag. Jag tycker att vi har spelat bra. Jag tror inte att de har gjort så himla många misstag. Känner du att ni skulle kunna tappa det här, ärligt talat? Ja, det är ju 30 minuter kvar av matchen, men om vi fortsätter spela så här då vinner vi. Vad sa ni under deras timeout? Ja, att vi fortsätter spela som vi har spelat. Att vi fortsätter spela offensivt. Anfall är bästa försvar, brukar man säga. Det stämmer nog mer än väl i det här läget. Mattias Rensam, fast hakad av Hammarström. Pucken till Melin. Melin får inte tag i den. Kalle Sten åker åt fel håll. Hammarström får reparera. Per Holberg sökte Söderström. Stackars Holberg som har förlorat 4 SM-finaler. Är nu på väg att förlora sin femte. Svårslaget rekord. En lång passning upp mot huvuden. Artursson tacklas av Hassinen. Lite avvaktande spel nu. Stora ytor också. Jämtid lyfter klubban för att slå ner den i anfallszon. Då kommer Hammer och tar den. Stöts ner istället av Johan Davidsson. Jämtid jagar och finner sitt byte. Vinner pucken åt HV71. Hellqvist till Johan Davidsson. Davidsson till Hellqvist igen. Jörgen Jönsson är där och låser fast puck och spelare. Vi får en blockering. Klockan står på 9.55. Halva matchen alltså. 4-0 till HV. Och här är Charles Berglund igen. Som har stått att kolla på Hannes Hyvönen. Han ligger uppe på offensiv blå och fiskar hela tiden. Vilket gjorde att Joni Låponen, HV-backen, fick dra tillbaka. Här fiskas det rejält från Hyvönen. Och ska någon ligga där uppe och fiska på lösa puckar så visst är det Hannes Hyvönen. Får han ett läge, då kan det vara reducering. Och då blir det mycket ett hetare Färjestad igen. Men samtidigt, det är ett riskfyllt spel. Men det måste också Färjestad spela nu. Ja, nu har de ju verkligen ingenting att förlora. Pucken till Ljungqvist. Ljungqvist spelar den via medspelare så småningom till Jörgen Jönsson. Och Liv håller pucken. Han släpper inga returer, Stefan. Det blir inte lätt att göra 5 mål på honom, va? Nej, inte klart. Nu skjuter man ju rätt i bröstplattan på Stefan Liv också. Jag tycker det är många skott som vi har sett från Färjestad-läget idag som har hamnat precis där det här skottet hamnar från Jörgen Jönsson. Det är egentligen bara Stefan Liv kan slå ihop armarna och behålla pucken där den ligger i det här tillfället. Så att jag tror att man får sprida skotten lite grann. Vi såg i förra perioden att Jörgen Jönsson kom en mot en situation mot Fredrik Olausson och testade ett lågt skott långt nere på vänster sida på Stefan Liv. Så jag tror man måste... Att tryck skjuter. Har vi den där igen? Ja, mitt i bröstet. Så att, men i och för sig många gånger som hockeyspelare så försöker man få den lägga mitt på mål för sen är man aldrig så bra som man brukar träffa mitt i. Sen man brukar sprida lite åt kanterna men idag verkar det precis som att allting går mitt i mål på Stefan Liv. Som är långt ut det ser ni, ett par meter ut från mållinjen. Och det är lite fight efteråt men det finns ingen puck att slåss om för att den håller ju Stefan. Ja, Daniel Ljungqvist som ser till att ingen Färjestad kille heller kommer in och stör Stefan Livs sikt. Färjestad har 11-4 i skott. 12-4.
Och här då? Trygg. Var är pucken? Den är blockerad. Per Gustafsson som gick ner och täckte skott där och fick den då under sig. Sen gav man sig på Per Gustafsson när han, ja, Per Gustafsson när han låg ner. Jag vet inte egentligen varför man blir irriterad på det. Mattias Johansson är jättearg. Mats Trygg försökte ju att trockla sig förbi Per Gustafsson. Läget som kommer här. Per Gustafsson går ner och täcker den här och lägger sig ner. Och Pelle Pressberg som ger sig då på. Jag vet inte igen varför han går sig på Per Gustafsson där. Sen får han ju då lite stryk i sin tur. Jag kan säga så här att Per Gustafsson genom att han gick ner och la sig där så tog han ju bort den där situationen för Mats Trygg. 10.38. Björn Melin och Pressberg åkte ut för det som hände efter det att spelet var avblåst. Roughing. Spel 4-4. Halva matchen är alltså kvar. Och det är 4-0-ledning i den sjunde avgörande finalmatchen i ishockey för HV71. För sådana här 4-4 lägena kan ju vara en fördel för Färjestad att få nu när man då ligger efter. Man, någonting som liksom ändrar matchbilden är ju en fördel för Färjestad. 4-4 är ju en del av det. Holberg tufft in i närkamp mot Skröder. Skröder trampar på bra och vinner till slut pucken. Som nu är ute på läktaren, Max Grindahl, varsågod. Ja, intressant att se hur spelarna reagerar här. Daniel Ljungqvist, får jag ställa en fråga bara. Vad sa du när du pekade på klockan och log lite åt din Färjestadspelare nu? Det kan man räkna ut, va? Ja, på klockan står HV 4, Färjestad 0. Och 11 minuter och 30 sekunder i den andra perioden. Radekammer. Spelar fel. Niskanen utanför. Jörgen Jönsson. Jonas Frögren. Frögren ner i kortplanket. Hannes Huvuden jagar efter, lika så Jörgen Jönsson. Men HV-spelarna är först. Lägger ut bara. Se till att ha pucken framför sig hela tiden. Ja, Hannes Huvuden är ingen spilster som sätter speciellt tryck. Utan kommer inte pucken i, liksom, i läge runt omkring honom så kan inte Hammer sin speed på något tryck. Här kommer Hammer. Hammer glider in i anfallszonen. Ulf Söderström går på mål. Men Per Gustafsson tar pucken. Huvuden igen. In framför mål. Styrning. Radek Hammer. Tekniskt skickligt nummer, men Liv täcker efter isen. Bra gjort av Peter Ekelund. Släpper ut till Renstam. Renstam blir av med pucken. Mats Trygg. Båda lagen fulltaliga. Här kommer Melini från båset och är så när att hamna i friläge. Får pucken tillbaka av Wallinheimo. Och så lägger han in den framför mål. Sju minuter kvar av andra perioden. Och Färjestad leder skottstatistiken med 27-13. Men ligger under 4-0 i mål. Det verkar inte som jag var någon spelare i något av lagen som var riktigt överens med pucken i det där bytet. Studsa och man tappar puckar, man slänger iväg puckar. Dåliga pass, dåliga mottagningar. Och så här nära var det en reducering för Färjestad. Men efter videogranskning bedömdes det att pucken aldrig var över linjen. Pucken var inte inne och det är fortfarande noll i målkolumnen för Färjestad. Och den här målvakten, 23-årige Stefan Liv.
Han har hållit nollan tre gånger redan. Rekordkeeper, fyra gånger i slutspelet. Han blir femte om han fortsätter så här. Och har stolparna med sig dessutom. Sten. Peter Kalt skarvar för Holberg. Holberg spelar fel, spelar till Hassinen. Hassinen fram mot Salstedt. Greger Attersson träffas av Hassinens klubba. Finländaren åker ut för en slashing efter 13.43. Ja, nu om inte förr. Bör nog Färjestad göra mål om de ska hålla liv i den här matchen. Ja, Rönnmark stod på parkett där, meter från själva händelsen, så att det är ingen tvekan om att han hade god sikt. Och stod ett rätt beslut där på Jani Hassan. Nej, det som du säger, Robban, att det känns lite grann som att man behöver ett mål nu i det här powerplay för att komma in i matchen. Oj! Frögren åker på en slashing. Var det Jämtin som viftade till? Jag tror det. Frögren, tuffingen då, han bara biter ihop och kör vidare. Han hämtade sig snabbt. Illa spelat av Hammer, Johan Davidsson. Får sig en tryckare av Frögren. Här kommer Färjestad i huvuden, suger in pucken på bladet snyggt och så skjuter han in den framför mål. Liv hamnar in i målburen men inte pucken. Huvuden. Hannes Huvuden. Ulf Söderström. Lite små marginaler. Huvuden faller. Hannes Huvuden. Peter Ekelund rensar. Färjestad får ingen riktig kontroll på pucken, inget spel, man kan liksom inte komma igång med sitt spel som man liksom har tränat på under hela säsongen, utan pucken studsar och far och ingen riktig kontroll. Greger Attersson nere i kortplanket, den studsar till Liv, lägger i runden för Per Gustafsson, suger ner pucken med handskarna och lägger sen ner den i Färjestadszon. 5 minuter kvar på den andra perioden. Halvminuten kvar på utvisningen. Inget etablerat powerplay-spel än på den här 2-minutersutvisningen. Pucken ut i zon. Var är pucken? Lindman ser den inte. Aggressivt HV. Jobbar utmärkt i boxplay. Pucken ut i avbytarbåset. Det är 4 minuter och 25 sekunder kvar av andra perioden. 9 sekunder kvar på Hassinens utvisning. Och ännu inget mål för Färjestad. 4 för HV71. Hey, hey, hey. Det skapar en sån frustration också för Färjestad när man ser att man får de här lägena 5-4 och inte egentligen får till några riktiga skott och inget spel överhuvudtaget. Det sänker ju moralen mer än vad det höjer när man inte kan ta tillvara på sånt här chans. I alla fall få några riktiga skott och testa sig från det. Hassinen in i spel igen, spel 5-5. Liv ute med klubban. Pucken grävs ut så småningom till Mats Trygg. Trygg till Mattias Johansson ner mot HV-buren. Går förbi Pressbergs klubba. Johan Davidsson ute i mittzon. Marcel Jenny. Jenny uppvaktad av Niskanen. Mika Niskanen klämmer fast schweizaren mot sargen och tar pucken. Skickligt gjort av Niskanen. Nu i mittzonen kommer Johan Davidsson. Davidsson får en överlappning ifrån Melin. Spelar istället till vänster till Remstam. Åker sen och byter. Jörgen Jönsson snirklar sig ur egen zon. Passar till Radek Hammer. Hammer försöker gå rakt på mål. Får ett slag på klubban. Tappar pucken. Remstam spelar fotboll och passar till en Färjestadspelare. Så går klubban av för Ljungqvist. Här händer allting på en gång. Den går ner till Huvuden som tacklar
Per Gustafsson. Peter Nordström tillbaka till back. Radekammer hade möjlighet att spela vänsterback från vänsterback till högerback, men gör inte det. Så att Frögren hamnar till slut i mittzonen. Aj då. Han vågade inte slå sidenspassen när han är. Ja, det är något som man måste ju våga det här läget nu när tiden rinner iväg. Så just den chansen måste man kunna undra sig. Skarvningsförsök i mittzonen av Kalle Salstedt. Pucken ner till Fredrik Olausson. Olausson ut till höger till Per-Åge Skröder. Skröder ner mot förlängda mållinjen. Fastnar i hörnet. Dödar tid bara där nere. Hasselin kommer ut med den. Hasselin kommer ut med den. Spelar in framför mål och räddar Wallenheimo. På direktskott från Kalle Salstedt. Kalle Sten. Sten in i omfattszonen. Fintar höger vänster. Lägger in det framför mål. Här avkommer skottet. Det är en avbackande utvisning på en HV-spelare. Ulf Söderström. Och det är fullt slagsmål nere bakom förlängda mållinjen. Nu måste han ju blåsa av Rönnmark. Det gör han också. Kalle Sten. Får en ordentlig omgång av Halvarsson, men nu börjar Sten ge igen här. Ja, Halvarsson är ingen liten bit, så att... Ja, det är Halvarsson han har gett sig att på att han ska ge Kalle Sten styrk. Så det är blodvite då, under vänster öga på Johan Halvarsson. Det blir ingen mer spel i den här finalen för vare sig Halvarsson eller Kalle Sten. Ja, lite NHL... Tack det där, Stefan. Du har varit med och spelat Stanley Cup-finaler, har 4 stycken Stanley Cup-segrar. Ska man slåss i finaler? Ja, det händer väl inte så där jätteofta, men det är ju borta i USA och NHL där, så förr i tiden var det ju mer det här med intimidation. Man skulle på så vis skapa sig ett överläge genom att skapa respekt, men... Och slåss med rätt spelare kanske? Slåss med rätt spelare, och, men vi håller väl på att dö ut där borta också. Visst händer det nu, men inte alls på samma sätt som för 20-30 år sedan. Vilket av lagen här då förlorar mest på respektive matchstraff? HV som blir av med backen Halvardsson eller Färjestad som blir av med forwarden Sten? Ja, jag tycker det går på jämnt ut där. Det är väl ingen som har direkt någon fördel av det. Utan det är väl... båda är ju två hockeyarbetare om man säger så. Så att, jag tycker det går jämnt ut. Färjestad har ju många på bänken som kan kliva in där. Du har Kåberg, Bäcker och Martin Lindman som kan hinna köra dit i kallt också, som inte har sett så där jättemycket istid innan. Hur ska Per Mårts göra då? Ska han rulla på 5 backer eller ska han slänga in 21-åringen Simon Skog från bänken? Nej, han måste ju rulla på 5 backar. Det finns ju absolut ingen anledning att vinna back nu, tycker inte jag. Det är några minuter kvar till periodpaus, då får grabbarna en chans att vila där. Så att, och sen kör man på 5 resten av matchen. Så att, förra matchen spelar ju Fredrik Olausson väldigt mycket, både powerplay och boxplay och reguljära skift. Så att jag tror han är nog villig nu när han vet att det är sista matchen på säsongen och tar den extra arbetsbördan. Jag tror det är svårare för en back att komma in i ett sånt här skede efter 2 perioder i en 7:e match. Slagsmålet föregicks ju av en avvaktande utvisning. Och den drabbade HVs Kalle Salstedt för holding the stick. Gott huvuden, får ingen riktig träff. Så att det är spel 5-4 för Färjestad. Andra period där Färjestad hade skottstatistikledning med 11-4. På de 4 skotten hade HV gjort 2 mål. 3-0 Johan Davidsson och 4-0 Kalle Salstedt. Det kallar jag utdelning det. Hemmapubliken klappar oavbrutet. Huvuden försöker sig på en soloräd. Tacklar sig en lopp på den. Sista minuten av andra perioden. Vi ser här ett antal gånger. Färjestad får några halvchanser. Kommer ett anfall, halvchans igen. Men inget riktigt spel. Greger och Artursson. Det är alltså spel 5-4 för Färjestad. Artursson. Spelar tillbaka till Ulf Söderström.
Holberg glider upp på backplats och så sticker Artursson ner mot bortre stolpen, men passningen från Söderström är alldeles för dålig. Båda lagen byter, kan komma långpass, men inte ens den går hem från Holberg. Det här är en period som HV sent ska glömma och Färjestad gärna, mycket gärna vill glömma. Det är offside om Färjestad-spelarna fortsätter att jaga efter den pucken. Det gör de inte, för där går signalen. Det är 4-0 för HV71 mot Färjestad. Just nu alltså Jönköpingslaget, svenska mästare i ishockey. Vi kommer tillbaka till Kinnarps arena så småningom. Klubben har ju bara spelat två finalserier. 95 var det mot Brynäs. Då blev det SM-guld. Här är andra försöket. Väntar alltså Färjestad. Och om de klarar de här sista 20 minuterna också hemma favoriterna, så blir det två SM-guld på två SM-finaler. Mycket är Stefan Livs förtjänst. Förra gången hette målvaktshjälten Bosse Ahl. Han är fortfarande kvar i truppen. Tredje målvakt nu bakom Jarmo Myllys. Ja, där har målvaktsprocenten rasat. Men Sinuwe Wallinheimo kan ju inte hjälpa att han spelar och åker och byter och lämnar puck till Johan Davidsson. Skott från mittzonen. Jag tittar lite på den där reprisen man visade innan just på det där målet. Så det var bara tre Färjestad-spelare på isen. Det var ingen som ville heller komma in på banan efter just det friläget där Johan åkte in då, utan man stannade kvar i bänken. Alla satt och skämdes. Färjestad och sin sida. 15:e SM-finalen är det här. Och de har 6 SM-guld. Så att de har en viss vana i att förlora finaler också. Skott jämnt tid. Wallinheimo räddar. Radekammer. Peter Nordström, Jörgen Jönsson. Ämnad för huvuden som står där och försöker styra pucken. Martin Lindman raggar puck i anfallszon. Om man ska säga just det här, ta igen fyra mål, så är det inte så många lag i Sverige som kanske klarar av det. Men ändå får vi säga att Färjestad är ett av de lagen som kan göra det. Frölunda också har ju en offensiv som skulle kunna klara av det. Men sen vet jag att man är som en lag som hämtar upp ett 4-0 underläge. Här finns det läge framför mål. Man skjuter och Liv räddar igen med benskyddet. Ja, det gäller ju att göra mål på Stefan Liv också. En Färjestadsvisning. Marcel Jenny kommer att åka ut för fasthållning. Han ger Björn Melin en liten vänsterkrok också. Där de ligger där omfamnande. 1:18 på klockan. Fasthållning Marcel Jenny. Nej, det har man ju inte råd med det här läget att sitta av 2 minuter nu och döda tid på sig själv, utan det är bättre att vara på banan med sig själv. Färjestad går frisk till offensiv i alla fall med bara 4 utespelare. Det är Mattias Johansson som jagar. Kliver Holberg upp. Holberg missar. Noterbart är att Holberg och Artursson har varit inne på samtliga 4 mål bakåt. Skott Per Gustafsson. Här att det blev ett femte där. Gustafsson får pucken igen. Fredrik Olausson. Som vann SM-guld med Färjestad för 18 år sedan. Still going strong. Fredrik Olausson tar bugskydd. HV71 byter spelare. Likaså Färjestad in med huvuden och Nordström. Jörgen Jönsson och Radekammer. Offensivt värre. Huvuden åker upp och ställer sig vid röda linjen. Hakning på Hammer. Och Stefan Hellqvist kommer att åka ut.
Fast det är Jämtin som är argast. Så det kanske är han i alla fall då. Ja, Jämtin är ju het och vill mycket. Och i det här läget så är det då Radek Hammer som blir neddragen. Och då har Jämtin slagit Värmblomms utvisningsrekord i slutspelet. Och nu har han 68 utvisningsminuter, den gode Andreas. Kanske därför han blev så arg. Han vill inte hamna i rekordböckerna. Nordström tacklar offensivt. Nu är det spel 4-4. I en halv minut till, sen kommer Färjestad numerärt överläge. Men det är HV som leder den sjunde avgörande SM-finalen med 4-0. Efter mål av Melin, Niskanen, Davidsson och Salstedt. Färjestad har haft 2 puckar i stolpen och en på mållinjen. Men det räknas inte. Här vänder spelet nästan för Ströder som inte ser att pucken kommer. Kommer en chans till istället då. Kalle Salstedt. Kalle Salstedt i mål. 5-0 till HV71. Saken är klar. Jani Luponen då som hittar Kalle Salstedt i det här friläget. Rätt mellan benen på Wallenheimo. Men just väldigt vaket av Luponen och tittar upp där och hittar då Kalle Salstedt som tar det på snabba skär och mellan benen och sann glädje. Det är klart att han vet att det är klart nu och SM-guldet är nere i fickan så småningom. Kalle Salstedt som vet hur det känns att vinna SM-guld. Han har vunnit guld förr, men då heter det FM-guld. Han har vunnit 3 gånger med TPS Åbo. Och Huvuden tror inte att det är sant. Färjestad är fulltaligt. Spelar 5-4. Klockan slås i runden av Artursson. Och ska Liv hålla nollan igen? För fjärde gången på 7 matcher. Det är inte klokt. Ja, det är klart att som HV-spelare nu så bör man i alla fall prata ihop sig på bänken då. Man kan koncentrera sig på det och göra vad man kan för att hålla den här nollan för Stefan Lee. För det är klart det är ändå något extra. Göra den sjunde avgörande match. Då vet man att man kan gå hem med fullgjort det här. Pucken studsar fortsatt HVs väg. Den studsar ner till Peter Ekelund. Ekelund jobbar stenhårt in vid sargen. Ulf Söderström tar pucken. Färjestad på väg att förlora sin 9:e SM-final. Det är för många spelare på isen. Ja, det är Färjestad som klantar till det igen nu och 6 spelare på isen. Hörru, det var klantigt för det där viktiga 3-0-målet. Nu har vi för många spelare på isen. Är det virrigt i Färjestadsbåset? Är det Bengt-Åke eller Tommy som inte håller ordning? Ja, det är svårt att säga här nu. Bengt-Åke Gustafsson pratar med Peter Hammarström i det här läget och undrar väl lite grann med Peter vad som hände. Men det är klart att det är en dålig kommunikation när inte spelare vet vem som ska vara på isen. Pelle Presberg får då gå och sätta sig. Kalle Salstedts skott mellan benen på Wallenheimo. Ja, det här är en tom blick. Fattar nog inte Janne Grönvall riktigt vad som har hänt här idag. Ett lag som bara för 2 matcher sedan låg i vinnarhålet och hade... Ja, det är 3-2 i matcher och 6:e matchen på hemmaplan. Här kommer Färjestad igen då. Får ta fart från eget mål, det är Martin Lindman. Vågen går runt i arenan samtidigt som Lindman spelar ner i kortflanket för Mattias Johansson. Vilket drag det är.
Ja, men det verkar ju som publiken inte riktigt trodde på vinst när det stod 4-0, för reaktionen efter 5, det var någon förlösande i alla fall. Och ja, de verkligen kom igång igen. Ja, jag instämmer. Och för första gången någonsin så kommer HV71 att slå storebror Färjestad i ett slutspel. Pucken spelas mot bortre stolpen. Där var Per Gustafsson, men han missade pucken. Och förra gången HV blev svenska mästare så blev man ju det i Gavlerinken. Nu får man avgöra på hemmaplan och det är något alldeles extra. 92 vann Färjestad över HV i tre raka matcher i kvartsfinal. Björn Melin, styrning av Remstam. 97, kvartsfinal då också, 3-2 i matcher för Färjestad. Och för två år sedan i semifinal, utklassning. Färjestad vann tre raka matcher i semifinalen och hade målskillnaden 15-1. Ja, det är så det här är lite hem, ljuva hem. Ja, verkligen. Det är 5-0 på tavlan. Höll på att bli 6-0 där. Det är klart, nu kan ju spelarna spela helt utan press och bli lite av en defilering in i mållinjen här. Powerplay ytterligare 10 sekunder. För många spelare på isen. Var alltså grunden för Färjestads senaste utvisning. Här är Melin. Melin spelar till Olausson. Olausson lyfter klubban, spelar ner den i hörnet, får den tillbaka, lyfter klubban igen. Drar in den på mål, pucken går utanför. Nu är Färjestad fulltaligt. Det har gått 6,5 minut av den tredje perioden som ser ut att bli den sista. Den här hockeysäsongen i elitserien. Igår blev Mora IK mycket, mycket överraskande klart för elitseriespel nästa år. Det här är den sista matchen i svensk ishockey för säsongen av Jordanatal-landslaget. En klassisk finalserie. För första gången någonsin 7 matcher mellan 2 jämna lag. Även om siffrorna just nu är väldigt stora uppe på tavlan i Kinnarps arena. Niskanen. Mäter den. Törnberg. Nu kan väl Pelle Mårts börja lufta sin bänk lite grann och släppa in lite juniorer så att de också får spela SM-final. Liv fortsätter att klara puckarna enkelt. Här jagar Emil Kåberg stenhårt för Karlstad-laget med friska ben. Hammarström, Ulf Söderström. Martin Lindman. Ja, det är klart det är inspirerande nu och spela av de här minuterna som HV har kvar innan man riktigt kan säkra det här guldet. Publiken verkligen bakom dem hela vägen in nu. Jämtin. Ballen är mot klarar. Ja, ett bra skott av Jämtin, men blixtsnabb räddning långt ner med höger blocken av Wallenheimo. Går vi ner till max. 11,5 minut av den här SM-finalen. Jarmo Myllys säger aldrig någonting. Och det här skulle kunna vara ett bra tecken på om det är klart nu. Jarmo, är det klart? Ja, hörni. Oh, jag tror säkert att Jarmo tror det är klart. Huvudnen. Johansson.
skarvning från Skröder i mittzonen. Kommer Kalle Salstedt på mot skytten. Spelar mot Hassinen. Hassinen tappar pucken och går till huvudet. Salstedt omkull. Så vänder spelet. Färjestad och Marcel Jenning framför mål. Det är bra. Det är en suverän räddning av Liv igen. På direktskott från Gregor Artursson. Artursson som är nära att få tillbaka pucken, men den stoppas då av HV-spelare. Inte ens den gången går pucken i mål. Han är en vägg. Han är värre än Berlinmuren. Ja, han fick ju många namn i pressen efter förra matchen. Det var Livbojen och det var Livräddaren och det var Livlinan. Så att det är många namn som man kan kombinera med Liv. Men det gör inte vi, va? Snälla. Det räcker med det där. Ja, det räcker bra, va? Jag höll på att säga att jag blir livrädd, men det ska inte göra. Kåberg sköt via klubban på Ola Svanberg. Se där, nu kommer det lite juniorer inhoppande. Och apropå hoppa. Ja, mäter den, ja. Jag undrar vad han gungar till. Han försiggår i hans hjärna. Jag vet inte om det är musik eller om det är bara rent nöje som man ser. Kommer ut och får göra lite byten. Eller också stod han som en frustande tjur där, beredd att hoppa in över sargen för att få göra ännu ett byte. Nu är det kul att spela varenda sekund. Nu njuter HV71-spelare medan Färjestads omvänt redan har börjat tänka på den långa bussresan hem och på nästa säsongs elitserie möjligen. Martin Lindman åker ut för fasthållning 10-21. Då har vi halva tredje perioden kvar här i Jönköping. Och matchen sedan länge avgjord. Definitivt avgjord efter Kalle Salstedts snygga 5-0. Man kan undra också lite grann hur många utvisningar Andreas Jämtin har dragit på. Eller motståndarna har dragit på sig på grund av hans aggressivitet och i många fall också irritation på Andreas. Men Niskanen, Lopponen, Jämtin står framför målet nu och stångas med Jonas Frögren. Håll ögonen, Stefan, på den fighten. Här är Jämtin mot Frögren. Och det är Lopponen som har pucken. Han vill spela in den mot mål, vi ställer Niskanen. Niskanen över till Hellqvist. Hellqvist skjuter. Returen till Frögren. Frögren ställer skridskon på pucken. Joni Lopponen. Nu känner Färjestadspelarna hur trötta de är. Nu känner de att de har spelat 18 slutspelsmatcher. Och att de var så nära. Kom ihåg att det var 1-0. 1-0 i förrgår i Karlstad. Ett mål som man fick ta till videogranskning för att kunna godkänna. Och i Jönköping är lyckan fullständig för den förening som bildades i september 1971 genom en sammanslagning mellan Huskvarna och Vätterstad. Andra SM-guldet som i en liten ask. Och vilken fest det blir här. Natten lång. Ja, stora trumman. HV71. Dags att slå på stora trumman alltså. Precis som hos Christian Lund. Och löpsedlarna är framme. HV71 SM-guld 2004. Ja, värmen verkar stiga i hallen också. Ta sig på den här. Nej, men HV71 är också en fantastiskt välskött förening. Bra ekonomi. Vilket man nästan alltid har haft. Och byggt upp den här föreningen under många, många år. Startat väldigt stor belöning, fin belöning man får här idag. Kalle Salstedt på väg att göra sitt tredje mål. Powerplay. Nej, pucken kommer fel för Hassinen. Marcel Jenny. Ensam Färjestad spelare i anfallszonen. De andra är på väg in från avbyta båset. Nu är Färjestad fulltalig. Ni kan rösta på matchens kanon. Stefan Liv är en av dem såklart. Björn Melin en annan. Och Mattias Wenstam den tredje. Här var det HV rakt över hela linjen. Och det blev inte mycket att snacka om. Nej,
bra kandidater, alla tre. Man ser också på spelet ute i banan nu. Det är inga större kroppskontakter längre, utan båda lagen vet vad det är som gäller och spelar mer eller mindre av tiden. Halvarsson får inte stå i båset därför att då, är, ja, då kan du bli avstängd, men du får stå här. Vem vann fighten, du eller Kalle Sten? Jag måste nog säga att jag vann den. Och det är en gammal kompis? Ja, jag känner lite sen jag var på Foss förra året en sväng. Vad gör du just nu då? Jag står och hoppar i omklädningsrummet och hoppas att vi ska vinna. Det är klart, eller hur? Ja, nu känns det ganska klart. Ditt första SM-guld. Och mitt första SM-guld, ja. Grattis. Tack så jättemycket, du. Ja, jag tycker nog de skulle tala om för honom om han fått sätta på sig dressen, för han ska nog ut på isen efteråt. Även om han har blivit avstängd för ett game. Men, eller avstängd, kickar från matchen i alla fall. Avstängd han inte. Och det kan han i så fall ta med ro. Det kan han ta med ro, ja. Nej, det är klart han ska vara ute med grabbarna sen, för att jag tror att publiken vill ge laget HV71 en välkommen hyllning som de så väl förtjänar. Nu går ett karnevalståg, eller vad man ska kalla det, genom arenan. Ja, ni såg dem där i överkant av bild. De vandrar nu runt i bara överkroppar och några av dem kunde väl ha gått till solarium innan de klädde av sig. Men så är det i alla fall. Det är ljust här inne och det är 7 minuter kvar innan det riktiga, det grandiosa jublet på småländska bryter ut. Och Färjestad får i påskatider dricka den bittra kalken att för andra året i följd förlora en SM-final. Men ändå tycker jag att Färjestad har ändå bevisat då, genom sina finalserier under de här sista åren, att man är ett topplag och förtjänar den här finalserieplatsen. Ja, det är ju ettan och tvåan som möts här. Ettan HV71 som gjorde en stark finish. Här kommer Jämtin. Jämtin vill gärna göra mål. Ja, han kommer inte förbi Hannes Huvuden. Och tvåan Färjestad. Det skiljer till slut 5 poäng mellan de där två i grundserien. Sen spelade Färjestad lätt bort Luleå och Timrå i kvartsfinal och semifinal. Medan HV hade det tuffare mot Modo först och sen mot Västra Frölunda. Och de tre sista matcherna mot Frölunda i den serien gick till sudden death. Så moralen och marginalerna har varit med smålänningarna. HV som satsade på en egen arena, investerade väldigt mycket pengar, sålde biljetter för, jag tror det var 5-6 år framåt, och så höll de på att åka ur. Ja, det var ingen rolig situation, men sen dess har ju läget stabiliserats. Tror du att det här är början på en framgångsrik era för HV? Ja, det tror jag. Man bygger ut arenan här, kommer få mer platser, på så vis mer intäkter och kan spendera både på spelare och på tränare och ja, överhuvudtaget runt omkring laget, så att jag ser nog väldigt positivt på deras utveckling. Bygga en stabilitet då, ungefär som Färjestad har gjort? Ja, helt riktigt. Och även då som Frölunda har ju också kommit in i det stimmet, om vi får kalla det, att man spelat bra på så vis, fått publik till sin arena och ekonomin växer och man visar rejäla plus varje år. Och bara en sån här match idag för HV71 ger ju mellan 1,5 och 2 miljoner i kassan för dem, så att det är klart det gör väldigt mycket. Måste man ha egen arena, tror du, i framtiden? Frölunda har ju inte det, för att bli svensk mästare. Nej, Frölunda kanske är ett undantag. De säger att de har väldigt bra hyror där, men jag tror ju att som HV har här, det är klart att då även då i Karlstad, i Färjestad, visst är det en väldigt fördel. Jag tror ju att ett lag som Djurgården lider just av detta, att man inte har en egen arena. Man betalar några ganska svettiga hyror just i Globen bland annat. Och får inte pengar nog över? Nej. Ulf Söderström spelar in pucken, går till passimätaren. Mätaren lämnar den då till Johan Davidsson. Davidsson trocklar lite grann, får ett slag över armarna från Emil Kåberg. Åker sen för att byta. Spelar av ett 30-tal sekunder. Pucken ner till Peter Ekelund. Ekelund lämnar den till Törnberg. Martin Törnberg, vars far Ove blev svensk mästare 95. Nu gör sonen om bedriften.
För det är några stycken i HV-laget som var med 95. Så alltså tar sitt andra SM-guld här. Johan Davidsson, Per Gustafsson, Peter Ekelund. Jämtin lämnar pucken till Färjestads Jörgen Jönsson. Jönsson signalerar att han vill åka och byta. Det kommer Hellqvist istället för HV. Hellqvist lägger ner pucken i kortplanket bara, så åker han för att byta och klockan rinner. Den glider snabbt ner mot 20 minuter. Snart bara 3 minuter kvar av säsongen. Remstam. Skickligt på tennis av Björn Melin. Melin skjuter. Över. Gunnar var ju inne lite grann före matchen just att det är de här spelarna kanske lite längre ner i laguppställningen som många gånger kan vara avgörande i en SM-final typ. Och det är ju då killar som Mattias Remstam idag som har slitit oavtrutet hela matchen. Och Melin, ja. Och det är just som man var inne på där, att det är de som är skillnaden just de här matcherna. De här stabila första linjen, de gör vad de kan och vad de ska göra, men det är de som kommer efter och som kan lyfta sig, och det har de gjort i HV idag. Jaha, då får vi höra här i våra lurar att bilden har försvunnit för er. Då har vi ljudet kvar i alla fall, det är roligt. Då får vi försöka skildra det här på radiovis. Just nu är pucken nere i HV-zonen. Det är 2 minuter kvar att spela, hela publiken står upp och ger sina hemmafavoriter stående ovationer. Pucken i Färjestadszon. Den är hos Ulf Söderström som vänder med pucken vid egen blå linje. Släpper ner den till Radekammer som får den till Per Becker. Fortfarande spelar Färjestadszonen. Klockan nere på 1,5 minut kvar. 5-0 till HV71. Liv hålla nollan. Här kommer Huvuden. Huvuden i anfallszonen. Söker skottläge. Får den på backen. Lägger in den framför mål. Stoppas av Fredrik Olausson som varit en jätte i de här 3 senaste finalerna. Vuxit. Om man nu kan göra det när man är 37 år. Men det har Olausson gjort. Segerskytten i Karlstad på långfredagen. Pucken ner i kortplanket i HV-zonen. Spelas upp nu av Svanberg upp mot Hellqvist. Hellqvist över röda, över blå. Släpper ut till höger. Pucken fastnar in vid sargen och spelas ner igen till HVs blå linje. Det är 50 sekunder kvar. Flaggorna vajar. Och publiken hoppar upp och ner. Och Stefan Liv knyter nävarna, om man nu kan göra det med en plockhandske på. Men Stefan Liv kan göra allt. Han håller nollan. För 4:e gången på 7 matcher i en final. Det är häpnadsväckande. Det är otroligt. Och hur ska någon någonsin kunna bräcka det? 20 sekunder kvar. Johan Davidsson, HV:s bästa spelare sett över hela säsongen, lägger ner pucken i Färjestadszonen. Snart bryter jublet loss. Det är 5. Det är 4. Det är 3. Det är 2, det är 1. Där är matchen slut. HV71, svenska mästare 2004. Och ni kommer tillbaka lagom för att se hjulet. Det är bara att njuta bilderna.
sorts dina känslor just nu? Nej, nu har jag inte så många. Det är ganska tomt. Jag har ju jobbat för det här på länge på något sätt. Och det, jag förstår inte riktigt än att det är vi som står som segare, men det kommer väl att komma typ här på. Du hade ju lagt av med hockeyn. Ja, men jag kände sug efter det igen. Och det är fantastiska killar, så jag menar, det är underbart att få vara här. Så att, jag vet inte, det är tomt nu. Vad var nyckeln till att ni kunde vinna idag? Det var väl hemmaplan, tror jag, lite grann. Det studsade med oss ett tag, tycker jag. Färjestad tryckte på, vi hade stolparna med oss och Stefan var bra i mål. Och... så det var väl våran tur på något sätt. Jag tyckte ändå att vi stod för energin på något sätt. Vet du vem Kung Sun är? Ja, det här känner till det. Så att, man får väl hitta på någonting annat här. Nej, det är killarna som gör det. Jag har inte gjort någonting på isen här, utan... Det är härligt att vara med om. Kejsarfall då? Ja, du får vad du vill. Guldhjälmarna är på. Och prisutdelning väntar för Jönköpings stora hjältar. Det blev 5-0. Det hade vi aldrig kunnat gissa före matchen, men det har ju inte gått att gissa någon av de här finalmatcherna. Där alltså HV vann först på bortaplan med 3-0 och alla sa att HV kommer att damma hem det här i fyra raka. Sen vann Färjestad på bortaplan med 4-1 och tog i sadden tredje finalen med 4-3. HV replikerade 4-0. Färjestad vann på nytt i Jönköping med 3-2. Och hade läget att spela hem SM-guldet på långfredagen. Men då gjorde Fredrik Olausson matchens enda mål. Och så ikväll alltså 5-0. Björn Melin, Per Holberg, Hannes Huvinen. Det var en helt annan historia. Hur är det fest här, ska jag säga? Det är rätt så gott att se spelarna, man kramar om varandra efter en serie. Det kan vara hur hårt och tufft som helst på isen, men det ser man några vänliga ord, en klapp och en kram emellanåt. Så att, alla är trötta, men ändå kompisar. Jo. Björn Melin, Mika Niskanen, Johan Davidsson, Kalle Sahlstedt och Kalle Sahlstedt igen. Så ska det vara målskyttarna i kvällens match. Och Pelle Mårts som... hade slutat med ishockeyn, jobbade för ett livsmedelsföretag. Lät sig övertalas till en comeback och det är han väl glad för nu. Vad är det som gör Pelle Mårts så bra? Nej, jag tycker Pelle, han har ju ett otroligt lugnt, och det har vi sett i båset, just det här små samtalen han har, så att jag tror det är hans lugnt. Max, varsågod. Andra nollan i rad för Stefan Liv. Vad känner du? Det är så jävla, vilken stad och vilken publik och vilken, fy fan. Igår berättade du för mig om den sjätte matchen där du beskrev att du befann dig i zonen. Hittar du tillbaka till den här zonen i den här matchen, tycker du? Ja, tycker du. Jag tycker det gick rätt bra faktiskt. Sådär. Ja, fy fan, underbart. Beskriv stämningen här. Nej, det är bara att lyssna, fy fan. Man börjar gråta. Vad vill du säga? Jag vill bara säga att jag är så jävla stolt över det här laget och den här publiken är helt, helt fantastisk. Mer kan jag inte säga. Hur ska ni fira det här nu då? Hårt, väldigt hårt. Johan Davidsson. Andra SM-guldet för HV. Han har hunnit med att spela i Anaheim, i New York Islanders också. Samt några år i Finland. I Helsingfors IFK i Espoo. Ja, Per Holberg har det betydligt tuffare. Sin femte final och femte förlust. Att det ska ju inte kunna hända egentligen. Men det är klart, visst lider man med honom lite grann idag. Du har fyra Stanley Cup. Hur många finaler spelade du? Ja, tre egentligen. Vann två i alla fall SM. Så. Ja. Plus statistik. Fredrik Olausson... lite kontroversiellt och extra känsligt för dig med tanke på att du har ansett som en svikare av Färjestad. Kändes det här? Ja, jag är så stolt över grabbarna som jag spelar med. De har gjort ett fantastiskt arbete. Och Färjestad har gjort en superinsats i det här finalspelet också. Det har varit väldigt jämnt. Hur
tycker du att rättvisan vann ändå? Det är alltid svårt att ha gått 7 matcher, man vinner och förlorar. Det är jävligt tufft. Men mina grabbar gjorde ett jättejobb, så jag är jättestolt över dem. Tycker du att ni vann för att ni ville mer, eller varför vann ni då? Nej, det finns ingen som är i final som inte vill vinna. Så är det. Ja, ibland är det tillfälligheter som händer. Så det. Men nu måste jag ta prisutdelningen. Kjell Nilsson har ju tagit timeout. Och LeMats pokal lyfts nu av Johan Davidsson upp mot taket i Kinnarps arena. KV71, Sveriges bästa ishockeylag år 2004. Vann grundserien 5 poäng före tvåan Färjestad. Och har med 4-3 matcher spelat hem guldet. Stefan Persson, du spelade 5 Stanley Cup-finaler, vann 4 av dem. Du vet knappt hur det känns att förlora. Nej, men det gäller att välja lagkamrater. Men det är just den här känslan som finns inom HV-gänget nu, just den här stoltheten, den här känslan man har för varandra, att man har gjort det här under en lång säsong och får då avsluta med en sån fest som det är i Kinnarps arena idag. Jag kan lova dig att det är många stolta spelare där nere, ledare och även styrelse allihop på läktarna här, att man kommer att glädjas över detta en lång, lång tid. Nu ska medaljerna, guldmedaljerna, hängas på HV-spelarna. Per Gustafsson får sin. Hur viktigt var det att han kom tillbaka trots att han bröt handleden? Ja, jag tror att det var jätteviktigt. Jag var uppe och tittade på den här matchen när man avgör den matchen mot Modo egentligen, när han klev in där och, eller i slutet på den serien. Och man såg att den här stabiliteten i försvaret kom ju med honom. Man hade ju svajat rejält innan. De 12 åren har alltså Färjestad slagit ut HV71 i ett slutspel. Pelle Gustafsson har varit med om det en gång. Känns det här som din revansch eller? Nej, jag vet inte det. De slutade sin semifinal för några år sedan, men jag har aldrig varit med och förlorat en final, så det, jag visste att vi skulle vinna här då. Känner du det? Ja. Hur visste du det då? Nej, jag har aldrig förlorat en final. Det är många som har förlorat i deras lag.